Stockholm har man på svensk lavet en podcast om Martinus kosmologi. Og i august 2018 blev jeg af Michael Söderberg og Lars Palerius interviewet til Kosmologipodden. Velkommen til endnu et afsnit av Kosmologipodden. En podcast där vi samtalar om olika frågor och ämnen i relation till den danske författaren Martinus andliga vetenskap. Jag heter Mikael Söderberg och med mig idag har jag två gäster. Lars Palerius som är medredaktör till podden. Välkommen Lars. Tack så mycket. Och vi har återigen nöjet och välkomna Ole Terkelsen till vår podcast. Tack så mycket. Vårt ämne för idag är språket Esperanto. Och Esperanto är ett språk som är konstruerat av Ludwig Sammenhof. Och vad jag förstår, Ole, så har du intresserat dig för detta språk och du kan tala Esperanto. Jo. Ja. Mm. Hur kommer det sig att du kan tala Esperanto och hur gick det till när du lärde dig det här språket? Ja. Jag hörde väl om Esperanto när jag var 20 år gammal via Martinus kosmologi. Då hörde jag en flickvän, så sa jag till min flickvän, jag kommer att lära mig Esperanto. Ha, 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 det kommer du aldrig att lära dig. Men jag ville ju ha rätt, men det dröjde 20 år. Först när jag var 40 år, då började jag att lära Esperanto. Så nu har jag sysslat med Esperanto i 30 år. Og det, som gav mycket lust med at lære med Esperanto, det var jo, at jeg gerne ville holde foredrag og formidle Martinus kosmologi på Esperanto. Så det var jo en stark drivkraft for mig, en stor inspiration at holde foredrag på Esperanto. Mm. Har du været og rest rundt om i verden og holdt foredrag i Esperanto? Då? Jo, det har jeg. I sommeren 1993 fik Martinus Institut et brev, om de skulle ville skicka en foredragsholder til Moskva. Och då blev jag tillfrågad om jag ville resa. Föredraget skulle alltså hållas på engelska. Men Ib Schleicher som var i rådet tyckte det var en bra idé att jag åkte dit, därför jag kunde ju också Esperanto. Och så tog jag kontakt till esperantisterna i Moskva och på eget initiativ också till esperantisterna i St. Petersburg. Och då kom jag då också att hålla föredrag på Esperanto med tolk till ryska. Og esperantisterne i Rusland, de tykte jo, det var roligt, for nu kunne folk jo se, at det var anvendning, for de kunne jo forstå, når det blev tolket. Og jeg har da senere 5 gange været i Rusland, nej, 5 gange i alt altså. Og næste gang, da blev det udvidget til Volgograd og til Japinsk, udover St. Petersburg og Moskva. Og til og med en gang, da var jeg i Sibirien som tillæg, og var i Novokuznetsk og Krasnojarsk. Det var jo mest. Så det var jo en vældig stor øvning for mig, men jeg tog faktisk også flere kurser i Sverige på Karlskoga Folkhögskola. Men min grundutbildning, det var, at Ib Schleicher havde oversat, jeg tror det var 8 bøger, og det var jo før, at sakerne var digitaliseret, og man havde ikke det der OCR, Optical Character Reading. Så jeg erbjød mig at skrive ind det for hand, og da skrev jeg 8 bøger ind for hand, så på så sätt så lærte jeg mig næsten Esperanto ved naturmetod. Derfor jeg sendte til analyserne, og jeg var bra på franska, og sendte til kosmologien, og når jeg da skrev ind en bisætning, så forstod jeg jo, hvad som det handlede om. Så når jeg første gang kom på kurs i Karlskoga, så kunne jeg knap se et ord, men læreren så efter 14 dage, der kunne jeg jo prate Esperanto, for jeg havde jo så stor et passiv kapacitet. Ludwig Sammenhof och bakgrunden till att han konstruerade det här språket, känner du till någonting om det? Skulle du i så fall vilja berätta lite om det? Ja, jag älskar att läsa om Sammenhof. Och vid något tillfälle så berättar Martinus också om kvaliteterna bakom Esperanto. Och då säger han ju, ser man inte att det var en mycket human man som gjorde det? Och därmed antyder Martinus ju också att det var en man som hade intuition. Men han blev född i 1859. Og når han var 28 år gammel, då blev Esperanto publiceret, altså i 1887. Så just nu så har Esperanto funket i 131 år. Men han blev født i en rysk familie, der hans far var språklærer. Han underviste i ryska, men han blev født i Polen i Bialystok, som var besat af ryssarna. Og de levde i et område, der de talade tyska og jiddisch, det der jydetyska. De talte polska,
och ryska och ibland också litauiska. Och eftersom pappan var språklärare var han ofta med på marknadet. Varje lördag var det marknad. Och då var ju många olika folkslag. Och det blev ofta slagsmål. Och de kom överens. De förstod inte varandra när de skulle handla. Och den här lilla pojken på 5-6 år så då när pappan kom och kunde översätta. Då kunde de försonas. Då förstod de varandra. Då fick han redan i den där åldern den där idé. Att om man förstår varandra. Då kan man alltså få vänskap och frid. Så han har faktiskt från barndomen nästan varit besatt av idén om att göra ett internationellt språk. Och det första han gjorde på Esperanto kan man säga, det var att han tillsammans med några kompisar i skolan faktiskt konstruerade ett hemligt språk som bara de där eleverna kunde tala. Så han har varit mycket upptaget av det hela livet. Och han... När han då kanske gick i gymnasiet eller sånt, då började han og gjør det første udkast, jeg tror det er Lingua Internationale. Og han jobber der veldig mye på det, og blev næsten klar med sit språk. Og da jyderne der, de kunne jo ikke få så mange jobb i det ryskbesatte, men de kunne bli lækere. Og så blev han skikket til Moskva for at studere til lækere. Og mens han da studerede i Moskva, så brændte pappan, alle hans papper. Alle hans notater og sånt, for han ville ikke have, at han skulle sysle med det der konstige språket. Og det var jo mye bittert for ham, når han kom tilbage fra sin studie. Men så fik han børje fra børjen, og det kanskje endnu var bra, for da havde han jo studeret, og så børjede han på en frisk. Og det var jo veldig interessant, at han var redan klar med språket som 28-årig. Det er fantastisk, men man tænker sig, at han måste haft någon slags intuitiv upplevelse av att det här språket verkligen kommer att kunna fylla en verklig funktion i mänskligheten, att han hade den här drivkraften att utveckla det. Jo, jag skulle vilja säga att han hade faktiskt en kosmisk religiositet. Mm. Och liksom vår författare H.C. Andersen hade en kosmisk religiositet. Och hos H.C. Andersen var mamman djupt religiös och pappan var ateist och rationalist. Och det var precis det samma med Sammenhof. Hans mamma var djupt religiös, men pappan han var ju också rationalist eller ateist. Mm. Och i det där spänningsfältet så fick han väl båda delarna. Men han hade faktiskt en upplevelse som 16-årig eller 17-årig. Jag skulle vilja säga en mystisk upplevelse. Och det var faktiskt det sista han skrev på för han dog. Alltså ganska få dagar för han dog skrev han en beskrivning av vad det var han upplevde där som ung. Og de lå, de der 3-4 sider lå på skrivebordet, når han dog, og de har jo da bevaret. Men man tykte jo ikke så mye om det endnu med Esperanto-rørelsen, for han havde jo mye starke gudsforholdende. Og det han skriver, det er faktisk, at han ønsker virkelig at gøre et internationalt sprog, som kan formidle frihed, likhed og venskab. Og da siger han faktisk, og om det ikke lykkes for mig, eller om det ikke er min mission at gøre det, da låt mig dø. Og det synes jeg var helt utroligt, at han... Nu kom jeg ikke helt ihåg, hvad han skriver, men altså mit indtryk, som jeg erindrede, det var jo, at han havde en mye stærkt kosmisk skydforholdende. Og han var så at sige, besat af ideen om at gøre det, så livet var ikke værd at leve, om han ikke fik gøre det. Så jeg synes jo også, at det var helt klart, at han var programmeret til det, eller han var totalt udvalgt af forsynet til at gøre det her. Og det begyndte altså redan, når han var 6 år og så, hvor de kom i krig med hverandre, derfor de ikke forstod hverandre. Derfor taler man også om den interne ideen i Esperanto. Og det gjorde han selv mye så. Altså, han havde virkelig den hensigt, at han ville skabe fred og venskab og likhed. Jeg er jo også glad i franskerne, så jeg tykker jo også, at de her slagord fra den franske revolution, liberty, equality, fraternity, det er jo faktisk også det, han vil. Han vil have likhed, frihed og venskab. Ja. Og det er da den interne ideen. Jeg tykker det er interessant, men han har jo en judisk bakgrund. Ja. Og levde under en period der antisemitismen bredde ut sig allt mer och mer. Och det är också intressant tycker jag, många av de här framstående tänkarna som jobbar för ett internationellt samfund har ju just judisk bakgrund. Och
Jag kan tänka mig att det finns en slags inbyggt i de personerna att det skapar att internationalism, att det är så viktigt att det går emot de nationalistiska strömningarna. För när det växer fram nationalistiska strömningar, då blir det per automatik antisemitismen blommar upp. Ja. Så att det är klart att Sammenhof kände ju att det fanns ett fredsprojekt i det här. Jo, och människan måste ju ha ett gemensamt internationellt, om inte första språk kanske, men andra språk till att börja med. Va? Jo, jo. Så att det är mycket mer än bara ett språk. Jo. Det är ju besjälat av en tanke och en önskan om fred och frihet. Och att man så att säga kan förstå varandra. Jo, jo. Över gränserna. Så det är något väldigt spännande med tanken, alltså, med själva språk. Så jag skulle vilja fråga dig, Lars, om du skulle vilja läsa högt från Kosmos nummer 1, 1939. Och det var ju mycket förvånansvärt att Martinus redan i 1939 skrev två sidor i Kosmos om detta. Och det var de två första sidorna i nummer 1, 39. Ja, det gör jag gärna. Och Martinus skriver då följande. I ett internationellt arbete som det som representeras genom Livets bok och Kosmos förefaller det mig att esperanto kan vara till ovärdelig nytta som en tillfällig bro mellan det danska språket och det främmande språket som talas av de utlänningar som eventuellt är intresserade av mitt arbete. Genom esperanto kommer många intresserade världen över att kunna komma i kontakt med mitt arbete med detsamma och behöver alltså inte, som annars skulle vara nödvändigt, vänta tills det finns översatt till de stora världsspråken. Esperanto är således en bro mellan danska och alla främmande språk. Kinesen och ryssen, hindun och japanen, såväl som vilken europe som helst, hittar alla med hjälp av esperanto med samma lätthet till vägen till förståelse av det vi eventuellt skulle känna oss uppmuntrade att skriva till dem här i tidningen. Det är således ett första litet försök, men nog för att rösten ska höras på olika håll ute i den stora världen. Ett nytt supplement till vårt internationella arbete har därmed påbörjats. Det är möjligt, om deltagandet blir stort nog, att det kommer att anordnas esperantokurser inom saken. Det skulle kunna ha enorm betydelse för sakens utbredning att så många som möjligt av dess vänner kan tala esperanto. Tack. Ja, jag kommer att tänka på ett par linjer. Martinus, ifölje Martinus, så är esperantister födda idealister. Och det står på sidan 8 i Kosmos nummer 1 1939. Och han menar att de är födda idealister därför att de har medfött tolerans och en internationell inställning. Så det tycker jag var intressant att Martinus gav den karakteristiken, och det stämmer ju också med det du just sa där, tycker jag. Ja, det finns, jag är fascinerad för att den tidsperioden där, den har alltid fascinerat mig från ungefär 1870-75 fram över första världskriget och in i andra världskriget. Dels av rent historiska aspekter, men också den, eftersom jag är intresserad av musik och målningar och konst, så händer det så otroligt mycket under den där. Det är en väldigt expansiv period. Och det är många, och det är just också att många saker ställs på sin spets genom de här krigen som kommer och de här extrema yttringarna. Så att det är en intressant period. Så han studerade ju också i Moskva, Bialystok var också under rysk kontroll. Men när han gav ut esperanto i 1887, så skickade de ju ut Unua Libro, den första boken. Och esperanto har endast 16 grammatiska regler. Det är ett planspråk som är mycket regelbundet, och det är otroligt lätt att lära sig. Och de skickade ut till mängder av människor. Och de skickade också till Tolstoy. Och han blev mycket intresserad av några, jag vet inte vi kanske var i början av 1900-talet, då fick de ett blad Esperanto. Och där fick de då Tolstoy att skriva i. Och Tolstoy skulle ha berättat att han närmast lärde sig Esperanto på 8 timmar. Eller att han liksom förstod Esperanto och tyckte väldigt gott om det.
Och därför ville han också gärna skriva i Esperanto-bladet. Men den ryska tsaren hade ju censurister. Och då blev det ju censurerat. Och det hade tillföljt, fordi Tolstoy, han var jo pacifist. Han var jo faktisk til og med større pacifist end Gandhi. For jeg ved, at Tolstoy og Gandhi har haft en korrespondens. Og der er det jo Gandhi, han ville jo demonstrere fredeligt, men han ville jo altså have demonstrationer. Og der tykte Tolstoy, at det skulle være en absolut forlåtelse, at man ikke end skulle demonstrere fredeligt. Så han var i mine øgerne en sorts super pacifist. Og Tolstoy skulle jo også have sagt, så længe der findes slagterier, findes det også slagfelt på juden. Og han var jo også lidt kritisk til tsaren. Så nær det rygtedes, at Tolstoy havde skrevet i Esperanto-tidningen, da blev den stængt, og det var jo et stort slag for Esperanto-rørelsen, for hälften af esperantisterne var faktisk i Rusland. Martinus har ju lyft fram behovet av att ha ett internationellt språk som inte är knutet till någon viss nation eller kultur. Ja. Och varför finns det här behovet av att ha ett neutralt språk som världsspråk, jo, tror du? Ole? Martinus, han har ju en mycket klar formulering. Han säger när vi kommer fram till världsstaten och det fullkomliga människoriket, då säger han ju fullkomna människor vill också ha ett fullkomligt språk. Og han har to mye klare uttalende, at det skal være et fullkomment språk, og det skal være et opartisk språk. Og det vil jo være en vældig fordel for den engelske og amerikanske kulturen, om det bliver engelsker. Det vil være en fordel for russerne, om det bliver ryskere, for kineserne. Og det vil jo give mye uro at foredre. Og der så kan man også sige, at alle nationelle språk er uregelbundne. Et varje nationellt språk är ofullkomment. Och fullkomna människor vill ju ha det. Och liksom i ett barns utveckling, då kan det börja gå när det är ett år. Det kan börja prata när det är två år. Gå i puberteten när det är 12-13 år. Så finns det också stadier för klot. Och om ett klot ska utvecklas mot fullkomlighet, då kommer det också ett stadium där man ska bort från nationella språk och man ska ha ett gemensamt världsspråk. Och som sagt, det måste vara ett fullkomligt språk, alltså ett planerat språk. När i framtiden tror du att någonting sånt här skulle kunna förverkligas, att större delen av klotet eller till och med hela klotets invånare studerar esperanto? När i tiden tror du att det är? Ja, Martinus säger ju inte mycket om tid, men han säger ju i sitt 90-årstal att om 500 år vil der blive drivet kristuspolitik, og det betyder vel, at politikerne, de har Martinus værtspil som ideal, eller Nye Testamentet som ideal, og som grundlov. Men der var nogle gange en journalist, som interviewede olika medlemmer af Esperanto-klubben i København, og da så jeg til journalisten, og jeg tror, at de kommer at prate Esperanto om 300 år. Og efter, og så hørte formanden, hvad det havde sagt. Nej, så får du ikke sige, at du får ikke sige, at det først bliver om 300 år. Men jeg skulle ville sige, at der i efter den franske revolutionen i 1789, der indførte man kilogram meter sekund som international standard. Og det indførte vi i Danmark i 1907 eller sådan. Det drøjte 118 år, før vi fik et gemensamt enhedssystem i Europa. Og det fortfarande i USA regner de i miles og Fahrenheit, og englænder kan slokse i yards og sådan. Nær en sådan simpel sorg som enheder for teknik ikke er helt standardiseret, så forstår man jo, det er mye, mye svårere for språk. Og derfor forstår jeg jo også, at det skulle implanteres her på klotet på et mye tidigt stadium. Og der har været kanskje 500 eller 1000 sprogprojekt her i verden. Men det er næsten endast Esperanto, som har overlevet. Og det har jo overlevet i 131 år. Og derfor er det jo en mye stor kvalitet bag om Esperanto. Og jeg skal jo også nævne, for 10 år siden, der kom Esperanto på Translate Google som sprog nummer 64. Men jeg tror ikke, mange tror, at det bliver sådan en europæisk løsning, men det skal jo gå igennem FN. Så
Jag skulle vilja säga att engelska är ingen konkurrent till esperanto. Det är en stor, stor hjälp. Idag är ju engelska världsspråk i praktiken. Men esperanto och engelska har samma alfabet. Araber, kineser, koreaner, japaner. Det finns ju så många olika alfabet. Så det är ju en jättestor hjälp för esperanto. Att alla har det där, eller att engelska har det latinska alfabetet. Och dertil kommer också att esperanto är egentligen modern latin. Alltså moderniserad latin. Vi har ju faktiskt haft ett internationellt språk latin. Och jag vet ju att danska teologer och sånt före reformationen, de kunde ju åka till Prag och Paris och Rom och prata med alla andra. Och han hade också som en dröm Sammenhof att han ville gärna genoppliva latin. Men det var ju, latin har ju mycket besvärlig grammatik. Men han har tagit 80% av ordstammarna från latin. Så jag skulle vilja våga säga att esperanto är ett modernt latin som har gjort hela regelbundet. Och då har han tagit cirka 15% från de germanska språk, alltså från tyska och från engelska. Och när man då ser på det engelska språket, då finns det ju dels ju de germanska orden, men det finns ju mängder, de har ju tagit in oerhört stora mängder av latinska eller franska ord i språket. Och det vill då säga att om man i förväg kan engelska, då kommer det att bli mycket lätt att lära sig esperanto. Men Martinus menar att alla nationella språk kommer att försvinna på samma sätt som dialekter försvinner i Sverige och i Danmark. Men även inom esperanto-rörelsen, då tycker de det är förfärligt om de nationella språken ska försvinna. Och jag menar att det är inte språkets skuld att vi inte har ett internationellt världsspråk. Det är egoismen eller national egoismen. Det var en dansk politiker som sa att hon tyckte att Danmark skulle ge sig och börja prata engelska i EU. Och då kom det ju en storm att vi ska ge avkall på danska språket. Men han har ju det här med att översättningar, det är ju nästan meningslöst att ha översättningar, för texten kommer inte att bli bättre, och det är ju ett jättestort jobb. Jag tror det är kanske 15% av timmarna i skolan, det är språkundervisning, det är ju nästan bortkastat. Och Martinus, han skriver just om det här med översättningar i andra bandet av symbolboken. Och jeg ved ikke om Lars, du eventuelt skulle ville læse det der stykke. Ja, det gør jeg gerne. I forklaringen til symbol nummer 26, det kommande fullkomliga människoriket, där Martinus analyserar förhållandena kring skapelsen av det internationella världsriket, kommer han också in på lösningen på världens språkproblem genom skapandet av ett internationellt världsspråk. I den eviga världsbilden 2, stycke 26-25, skriver Martinus: att man i världsstaten eller det internationella världsriket inte haltar iväg på nationella språkkryckor med tolkar och mer eller mindre dåliga översättningar är självklart. Världsstaten kommer naturligtvis att få sitt eget särskilda internationella språk. Vartenda barn i skolorna världen över kommer att utbildas i detta världsstatens internationella språk. Tänk vilken lättnad det kommer att vara för den tidens människor att vara helt utan språkhinder, var de än befinner sig på jorden. Alla människor i världen från syd och nord, från öst och väst kan tala med varandra, kan förstå varandra. I ett gemensamt språk har hela världen blivit till ett gemensamt fädernesland för alla människor, oberoende av nationalitet, kultur och ras. Tänk vilken lättnad eller arbetsbesparing att inga som helst böcker eller skrifter behöver översättas. Alla kan läsa alla. Att inget av de existerande nationella språken kommer att användas till detta gemensamma språk är naturligtvis givet. Inget som helst av dessa nationella språk kommer att kunna användas utan att eventuellt skapa avundsjuka och bitterhet, ja, kanske till och med krig. Därför kommer världen att få ett neutralt internationellt språk.
Och när detta börjar komma in i alla skolor i världen kommer barnen som utbildas i detta att kunna tala med varandra oberoende av nationalitet och ras. Detta kommer att bidra till en långt större förening av människorna i vänskap och fred och i en ständigt stigande grad göra dem till ett samhörigt broderfolk över hela världen. Ja, ja, tack ska du ha. Det var tack väldigt intressant. Ja. Vid en frågestund i Varnhem i Sverige fick Martinus faktiskt frågan: vad kommer att bli världsspråket? Och här kan du nu höra Martinus eget svar på danska. Vi ska ju komma till att tala samma språk en gång här i världen, alla människor. Vad för något? Vilket språk? Esperanto. Mm. Ja. Det, det kommer till att tala. Ja, det är inte för det, jag är inte esperantist. Som folk kommer ut. Och det blir ju mer och mer nödvändigt också, att man så har ett fällsspråk. Tänk sig, hvis man hade ett fällsspråk idag, så man fri för alla de översättelser. Alla böcker ska översättas och översättas, och det vill säga att de ska skrivas om. Och det är själlan de vinner vid översättelser. Det är meget ofta dæbeligt gjort. Och det är vilken besparelse det vill vara, att man kan det samme språk. Så kan man resa alla vägen, alla människor kan det samme. Det vill skapa fred också. Nu er det jo meget medvirkende også til krigstanker, og det, at man ikke kan tale med hinanden. Men når først alle kan tale vældig flydende med hinanden, det vil også lette samkvældet og lette kærlighedens udvikling. Hur ser det ut med utbredningen av språket i dagsläget? Är det några som håller vid det liv? Det vid liv och sådär? Ja. Jag skulle vilja säga att det finns inte så många medlemmar i Esperantoföreningar och Esperantoklubbar. Men nu ligger det ju på nätet. Som sagt så finns det på Translate Google. Det finns de allra bästa språkkurser som finns har också översatts till Esperanto. Det är något som heter Duolingo på Esperanto och något av det här Memrise, hur man lär sig memorera Esperanto. Och det, man skulle nästan säga att nätet är som skapat för Esperanto. Alltså det, Esperanto kommer på ett sätt att bli lyft fram. För då kan man ju korrespondera med människor i alla länder. Och det, jag har hört om en som sitter i USA. Han undervisar några i Esperanto i Sydafrika och Kolumbien och Ryssland. Och sånt. Så det är ju fantastiskt. Och det är ju också nästan en generationsskillnad. De unga vill inte i klubbar och föreningar. Jag har också tänkt lite på det här med Martinus. Han säger att han ville inte ha att hans verk skulle inkapslas i en förening eller en sekt. Man kan inte bli medlem. Och det är ju lite mer modern medvetande. Så därför tycker jag också att det var bättre att Esperanto inte var så att säga föreningsbaserad eller religiöst. Vissa esperantister dyrkar ju också sammanhav för att kalla det för mestrande, maestro. Men att det också det mer ska ju vara helt alldags. Man behöver inte vara medlem av något Esperantoförbund eller sånt. De unga, de har inget behov av att vara medlem. Men när man då frågar hur går det med Esperanto, då talar folk ju ofta om siffrorna på hur många medlemmar finns det. Och medlemstalet, det är fallande. Men jag menar, det är därför att det kommer en ny världsimpuls in, så man inte behöver av att vara i någon menighet eller vara medlem. Jag tänker att om nu Esperanto ska bli världsspråket, så kräver det väl förmodligen en så att säga, man får säga så, en inskolningsperiod mentalt hos oss. Jag menar, det är så många saker som ska sammanfalla, tycker jag. Att nationsgränserna, nationalismen måste dämpas. Det måste ju finnas alltså en liksom organisk, naturlig vilja till ett internationellt grundtänkande. Jo, så tänker jag. Jag ser det i två steg. Att det är ju att det kan ju först bli en vers andra språk. Och det är ju inte så farligt att man ska lära ett extra språk som alla kan tala. Men, och jag tror inte det blir något beslut, men alltså som Martinus har dessa visioner, då kommer det att utveckla sig till att det inte är det andra språket, men att det blir det första språket. Och av helt naturligt, då kommer de där nationella dialekterna att försvinna. Jag tänker bara, alltså som språk, jag är ju ingen språkmänniska, jag kan ju inte någonting om språk så tekniskt och så vidare, men
Jag tänker till exempel engelskan som vi pratar om, som ju nu, som du nämnde Olle, är ju världsledande språk på många. Det har ju haft en väldigt lång tid på sig att utvecklas. Och jag tänker också när man tänker på Shakespeare till exempel, den här poesin som finns. Att det är ett väldigt ordrikt språk engelska. Hur bedömer du att Esperanto ligger till i förhållande till exempel det här engelska? Det är ett nytt språk. Finns det den här detaljrikedomen? Ja. Finns det den poetiska skönheten i Esperanto? Ja, det gör det. Men ofta när vi pratar om det här så säger ju tyskarna, ja men tysk det är ett vackert språk. Goethe, Schiller. Nej, säger ryssarna, det är ryska, det är ett vackert språk. Pushkin. Och då tycker jag, ja men då är det ju faktiskt de som har använt språket som har gjort det till ett mycket vackert språk. Men Zamenhof, han var mycket grundlig. Så han skrev poesi och dikter, och han översatte dikter och poesi och sånt. Det blev avprövat. Och han skrev faktiskt själv en del sånger och dikter och sånt. Så. Och det som är det fantastiska ved Esperanto, det är att det har en oerhört rikedom. Det är nästan liksom legoklosser, det här leksaker. Att man kan kombinera, man har några få element som kan kombineras i oerhört många delar. Og derfor har Esperanto altså visse stavelse, altså suffixer, prefixer og affixer, som kan kombineres med alle ord. Og på et sted minder det også faktisk lidt om kinesiske, for de har et tecken for ulike begreber eller for ulike saker, og da kombinerer de der tecken. Og på samme sted kan man da kombinere disse affixer og suffixer. Og det er gjort på et sådan sted, at man skal lære sig nogle ganske få ordstammer. Og då kan de altså forændres fra substantiv til adjektiv til adverbium. Altså man kan liksom, det låter kanskje mye teknisk, men jeg skulle vel også sige, om man går til et flygel, då kan man jo også sige, det er halve og hele og kvarte tone. Det låter mye teknisk, at tonerne er totalt afstemt rent teknisk. Men man kan jo spille den vakreste musik. Og det er jo også just derfor, jeg mener, at Esperanto har født så tidigt. På et sted var sproget jo redan klart, i 1887, men då skulle man till att använda språket. Och då är det ju då folk, de upptäcker att här finns möjligheter för att uttrycka sig på ett sätt som ingen annan esperantist har gjort för. Så man kommer att bli mycket mer kreativ, därför att man har lov och rätt till att kreera nya ord. Och därför är det ju viktigt att Esperanto redan har använts i över 130 år. Och det har ju då har man skrivit. I början översatte man ju många böcker, alla olika slag av böcker. Och så har man också börjat skriva originellt på Esperanto. Och jag vet inte, det kanske 20.000 böcker eller titlar som har översatts till Esperanto. Det växer hela tiden och tidskrifter och sånt. Och det är just det som är viktigt. Och en gång så blev Martinus frågat på ett rådsmöte, jag tror det var i 74. Då frågar man om han tror det blir Esperanto. Ja, säger han, han svarar med en fråga, en motfråga. Ja, men är det inte det som är längst framme? För det är ju en väldigt stor sak om man ska byta till ett internationellt språk. Så det är en god poäng du har, att det får ju vara avprovat. Och därför skulle det heller inte undra mig om det dröjer ett par hundra år för det börjar bli mer utbrett. Men då betyder det ju bara, ja men det här språk har avprovats och det har blivit använt. Men altså, jeg tycker det er helt fantastisk, at der findes også moderne esperantister, som har upptäckt nye udtryksmuligheder i Esperanto. Derfor man får kombinere alle disse element på ulike sätt. Martinus taler om, at talserien er fullkomlig. Ja. Og er det kanskje Esperanto, som skal gøre, at språket blir fullkomligt? Ja, jeg har jo våget mig ud og holdt et föredrag som jag har kallat Esperanto, det fullkomliga språket. Och enligt mig, då är Esperanto det fullkomliga språket. Och med det är ju Livets bok, band 3, de sista 50 sidorna, där skriver han om talsystemet. Och då kommer han ju in på det, att talsystemet är egentligen ett symbol på hela hans världsbild. Och då är det då den där nollan som kommer för det föranställda noll. Det kan han liksom visa att det har faktiskt den samma analys som X1. Och då skriver Martinus då på de sista 2-3-4 sidorna att talsystemet kan inte bli bättre. Några människor de kanske gärna skulle plocka bort 13.
Og du tycker kanske vi ska ha en ny siffra mellan 17 och 18. Eller man, men alltså om man går ändra på systemet så bryter det ju totalt ihop. Det går inte att bättre på talsystemet. Och då skulle jag vilja säga att det binära systemet, totalsystemet, tretals, tiotalsystemet, det är ju i princip precis det samma talsystem. Man kan uttrycka, man kan ha olika många bokstäver i alfabetet, men det förändrar inte att talsystemet är perfekt. Man har två i det binära systemet, vi har 10 i talsystemets alfabet. Det är ju inte det som spelar någon roll. Men då skriver Martinus att språket ska också komma att bli totalt fullkomligt. Och det blir det också. Den gång så fick jag frågan, var är då nollan? Var är då nollan i Esperanto? Och då har han ju fått den här generaliska idén att alla substantiv ska ha ändelsen u. Och då kan man säga, om man bara säger o, vad då menar du, en hund eller en katt eller ett hus? Så kan man säga att ord har inte manifesterat sig än. Och nollan, den har ju i sig en potential till att manifestera sig som siffror 1, 2, 3, 4, 5. Men, men om det står 0, 3, det där nollar, det är ju tiondernas kretslöp. Den där nollan i tionde, den har inte manifesterat sig än så länge. Men det kan ge 11, 12, 13, 14, 15. Och då är det liksom, om man bara säger o på Esperanto, då har den inte manifesterat sig om det är hus eller kat eller vad det är. Alla adjektiver har ändelsen a. Då kan man säga bäla, det är vacker, och lång, det är långa. Men om jag bara säger a, jamen vilket, vad menar du, unga, gammal, vacker? Jamen det har inte manifesterat sig igen, men det har liksom möjligheterna att uttrycka ett adjektiv. Och så på så sätt, när jag går igenom talsystemet och då försöker använda det på Esperanto, då är min absoluta mening att Esperanto är ett fullkomligt språk. Det är byggt upp lika gott eller bra som talsystemet det är. Och visst är det så att Martinus har uttalat sig om att Esperanto är skapat enligt gudomliga principer också. Ja. Du har med en text här som lyfter fram det. Ja, ja. För här den 5 maj 2018, då fick vi ju publicerat Grandkursus, Störkursen. Och den kom ju samma dag både på danska och på svenska, så den är redan översatt till svenska. Och där är det ju en text, jag tror det är i stycket 492 eller sånt. Och som sagt, jag tycker faktiskt att Lars' svenska är bättre än min svenska. Så jag ville fråga om du skulle vilja läsa texten. I den nya boken Storkursen, stycke 492, uttalar Martinus sig om Esperanto. Vi ser att det finns tendenser till att utveckla andra språk. Språk som inte är nationella språk utan internationella språk. Vi har sett en idealist skapa ett världsspråk, Esperanto, som kommer att spela en utomordentligt stor roll därför att det är skapat enligt gudomliga principer och för att det är logiskt och lätt att lära sig. Det är också något som pekar mot att det ska komma en annan tillvaro. Det är från Storkursen stycke 492 från ett föredrag 26 januari 1956. Och här kan du nu höra Martinus på danska. Nu det för en massa människor är det en tjene inte att kunna främmande språk. Och vi ser då också att det inte är blott är de stora nationalspråk som människorna ju i stor grad må hjälpa sig med för de är mest utbredda. Men det är inte nog. Vi ser att det är tendenser till att utveckla andra språk. Språk där inte är nationella språk. Men internationella språk, där har vi ju sett en idealist skapa ett världsspråk, en Esperanto, som vill komma till att spela någon stor roll för att det är skapat efter de gudomliga principer. Och för att det är logiskt och för att det är lätt att lära. Det är också något det visar hen på att det vill komma en annan tillvist. Hur är det med intresset för språket Esperanto bland Martinus vänner? Först vill jag säga att det var mycket intressant
at nogle af de allra første medarbejdere inden Sorkon i Esperanto interesserede. Og først blev jo Gerner Larsson anstilt. Senere kom der også en Mogens Munk, og han studerede på det tekniske universitetet. Han var født i 13, og redan der i 33, det allra første Kosmos, der skrev Mogens Munk en artikel i Kosmos. Og han blev, og der var der også en dame, som hedder Tora Hammerlund, som senere blev gift først med Gerner Larsson og senere med Mogens Munk. Men det var jo interessant, at det var store esperantister, som var pionerer inden Sorkon. Og det er jo også lidt interessant, når Kosmos børger i 1933, så kom der rigtig noget om Esperanto i 39. Derfor har Martinus jo i mange år hørt om Esperanto. For jeg skulle ville sige, at Martinus taler det ind til Esperanto, han har ikke studeret Esperanto. Men de har jo berettet for Martinus om Esperanto. Og derfor forstod han jo, at det var opbygget efter guddommelige principper. Og som sagt, så mente han også, at man ser jo på manden, at han var så human og sådan, at han var udvalgt af forsynen til at udføre det her jobbet. Og jeg mener også, at han selv Sammenhof afslører det gennem sin kosmiske religiøsitet. Altså det var jo hans livskontrakt, at han skulle gøre det. Upplever du at det finns ett särskilt intresse då eftersom Martinus har lyft fram de här, den här gudomliga skapelseprincipen bakom språkets utformning? Jo, som jag redan har sagt så menade Martinus ju att esperantister var födda idealister och de går ju in för frihet, likhet och vänskap. Så det är väl naturligt att många av de allra första som började intressera sig för Martinus också var intresserade utav Esperanto. Och Martinus hörde ju mycket om det. Og det var jo Tora Hammerlund og Mogens Munk, som var den første pionjærerne. Og det var også et dansk esperanto-KFA, Margrethe Noll, som var absolut den bedste esperantist i Danmark. Jeg tror, hun var teosof eller sådan. Men hun begyndte også at undervise Martinus-interesserede i esperanto på Martinus Institut. Blandt andet vor gamle formand Grete Brinkhardt, som blev førmand efter Martinus bortgang i 81. Hun satte som førmand i 20 år, og i sin ungdom så lærte hun også Esperanto og har oversat en af de små bøgerne til Esperanto. Ja, vi skal nu börja runda av det her avsnittet om Esperanto. Det har varit väldigt intressant at lyssna på dig, Ole, og dina inpass her også, Lars. Är det några ytterligare frågor som du vill ställa till Olle? Ja, jag tänker så här, Olle. Tror att det är långt kvar innan de första grupperna här eller någon slags kurs eller föredrag kommer på Esperanto här i Klint? Ja, vi har ju redan haft Esperanto-undervisning här i Klint och har också haft Esperanto-kurser här. Och jag har ju själv varit med om att arrangere de første Esperanto. Kanskje ikke ens den første, men vi havde jo her i vekken efter høgsæsonen, og vi var også oppe på to, og der kom jo masser af russiske esperantister, og vi fik esperantolærer, Lars Forsman fra Sverige, og Attil Røjhas fra Brasilien eller Argentina var det. Og vi underviser det i sproget Esperanto, og Martinus så skriver jo også, at man gerne får undervise i Esperanto inom Sorkon. Og der blev jeg då også foredrag på Esperanto. Og jeg har jo selv holdt en hel del foredrag på Esperanto. Og som tyder jeg, blev nogle få af mine Esperanto-foredrag filmet. Og dem har jeg nu lagt op på YouTube, så man kan også lysne på mine Esperanto-foredrag. Og der var også andre foredragsholdere. Men storhedstiden der med vores Esperanto-kurser, det var de der 10 år fra 95 til 2005, der har det vi regelbundet. Men vi er beredte om, der kommer en liten gruppe og i de internationale vækkerne og har en studiegruppe på Esperanto. Og der er jo en hel del af Martinus' værk, som har oversat til Esperanto. Og jeg blev jo også frågat om mine rejser, altså nu fik jeg bare berettet om, at jeg har rejst til Rusland og holdt et Esperanto-foredrag der. Men når jeg har holdt et foredrag i Frankrike på fransk, så har jeg også holdt et foredrag på Esperanto hos esperantisterne. Jeg har også været i Australien og USA og holdt foredrag på engelsk, men du har jeg også holdt et foredrag for esperantisterne. Og da har jeg haft to specielle rejser i 95, hvor jeg i Japan tre veckor och talade om Martinus på Esperanto. Men det gav inte så stort eko. Men i 98
så hade jag pratat med Ib Schleich om det vore bra om de fyra symbolböckerna kunde översättas från esperanto till kinesiska. Och då åkte jag 2 veckor till Peking. Och jag höll föredrag hos Esperanto Radion, Esperanto Tidskriften och hos Esperanto Föreningen och Esperanto Avdelning av det vetenskapliga akademin. Och därefter lyste jag en översättare efter varje föredrag. Det var 3 som meldde sig och då tog vi den bästa. Och då blev alla 4 böcker översatt till kinesiska. Och då vill jag säga mission accomplished, då lyckades missionen. Men det som jag skulle vilja framhäva, det var ju att det var en man i Tjeckien, Josef Varsek, som hørte om Martinus på en Esperanto-kongress, kanskje i 54. Redan då hadde de Esperanto-foredrag på Esperanto-kongresserne. Og det var jo mye Ib Schleich og Peter Sacco, og der var mange Esperanto-koryfæer der. Og da kom han og ville oversætte Martinus fra Esperanto til tjekkiske. Og når han havde oversat alle 10-12 bøger, så kom han og frågede, om det fandtes mere oversat. Og det gjorde det ikke då. Då började han lære sig dansk efter en ordbog i det kommunistiske Tjekkien. Men han var født i den tyske delen, så han kunne også tyske som barn. Anders kan han ikke fatte, hvor man kan lære dansk med en ordbog. Og han er, endelig mit vedtagende, den enda i verden, som har oversat hele Martinus' værk. Det tog ham 38 år at oversætte hele værket til tjekkiske. Men det var via Esperanto og med Esperanto som brugsprog. Senere har vi også fået oversat lidt til polske og ungerske og rumænsk, litauisk. Tak var og dumme esperantister, som kom på vores Esperanto-kurser her i 90-tallet og 2000-tallet. Så på så sæt, då har Esperanto varit till stor nytta. Och jag fick också frågan, hur är det med Esperanto idag? Ja, men det som är fördelen, det är att det finns redan ett etablerat nätverk över hela världen. Och det finns böcker om människor som vill ha kontakt innanför lika områden. Och det har jag ju profiterat mycket på. Det kanske är 500 000 i världen som pratar Esperanto. Men eftersom det finns ett nätverk kan jag hitta Esperanto i alla länder. Og jeg kunne ikke skrive til en mand i Japan, jeg har hørt, du har pratet engelsk, jeg kommer og besøger dig eller prater med dig. Men eftersom det er den interne idé i Esperanto, då er det mye velkommen, at man skriver til esperantister i verden. Kan jeg komme og træffe dig, kan vi gå på café, eller kan jeg holde et foredrag? Og då er det mye taksamme for det, derfor at det findes denne grundton af venskab. Men det kan jo selvfølgelig også være en liten undertone, at vi er sådan en menighed eller en hemmelig klub, så vi skal jo være solidariske. Jeg frågede en gang en japansk esperantist, om han ville hjælpe med den japanske oversætning, han fuldkommen ikke har født den. Så sagde han, jo, vi skal jo hjælpe hverandre, os esperantister. Så han hjalp med at gøre lidt af layout til en elektronisk bog med den fuldkommen ikke har født den på japansk. Ja, ditt arbete och dina resor är ju verkligen imponerande, Olle. Vilken gärning du har gjort, vilken insats. Ja, verkligen. Under åren, det är bara det är verkligen imponerande. Jo, tack. Det är vi glada för. Och det verkar ju verkligen också som att språket Esperanto har en verklig potential att bli det världsspråk som Martinus förespråkar. Men därmed så tror jag att vi ska tacka för oss den här gången. Och vi tackar dig, Ole. Och tack Lars också. Ja, tack så mycket. Och på återhörande.